Välkommen till en sorglig dag. Idag ska vi begrava den här. Eller nej, vi ska inte begrava. Vi ska testa hur bra den är. Nej, men den ska ju skrotas helt enkelt. Jag har lite olika grejer jag har velat testa. Till exempel åka på med brickor på bakhjulen och klättra igenom hela bilen. Och sen måste vi testa hur tjock plåten är. Och det testar man enkelt med en yxa. Ja, det höll. Nästan. Ja, men det är ju inte så tjock plåt. Några slag till nu. Plåva ett hugg. Bra. Höll den? Ja, det höll. Den här är ju vägen. Nu är det lite snabbare. Det var lite för många hugg på en för liten grej, Ola. Visa hur man hugger av en. En liten grej? Ja. Värm upp. Men jag fick ingen jävla uppvärmning. Du valde inte på en uppvärmning. Här har vi två stycken skitdåliga plastlock. Alltså jag har sett på YouTube att det är så här man gör. Att man sätter två plastlock. På filmen så var det plåtlock, så vi får ju se hur det här håller. Men vi gör ett försök. Stopp! Som jag sa, skitdåliga lock. Alltså det blir kul. Det var kul den biten, det var halt som fan. Jag tänker att det finns lite bra grejer här. Då händer någonting. Ja men, Olles sketna plastlock, de höll ju typ 5 meter. Så nu har vi skaffat en plåt. Det var en skylt från början, men nu är det en hasplåt som vi ska glida lite på. Alla coola äventyrsbilar, de har en hasplåt, det vet jag. Nej, backa. Kör! Jag filmar ju typ den här. Den kan vi ta bort. Rasmus, jag tänker så här att vi börjar en gång. Du får hålla lite koll på ratten. Mm. Alltså du kan vara backup liksom. Ja, nej, men jag håller. Men målet är att du kunde sitta i baksätet. Mm. Jag håller ratten. Klara, färdiga. Vi vet att röda någonting, det blir skitdåligt på video. Ska vi testa? Kom ihåg att det är bra med bälte. Sådär, safety first. Kör du på 2? Jag kör på 2. Alla kommer kör på 2. Okej, vi tänkte att det var för enkelt med att hoppa runt sådär, eller hur? Ja. Därför måste vi testa bagageluckan. Hej! Olle? Olle? Bra! Ja! Hoppa! Rasmus! Hoppa! Okej, vloggen. Rasmus klättrar ut genom bagageluckan, tagning 2. Du har redan krockat och du inte ens börjat. Rasmus! Rasmus! Vänta. Vad gör du nu? Jag tänker inte köra, fattar du det? Jag tänker så här. Det är ganska kul att stå på taket, man kan inte styra. Jag tänker att vi tar båda bältena runt ratten. Och så ska man stå på taket och så styr man med bältena. Ja. Typ så här. Nej, men det där räcker inte. Gör så här. Så. Men kolla. Nu får du sitta på taket. Höger. Höger. Är det här nya surfer, dude? Hej! Rasmus! Rasmus! Det var så jävla dåligt. Vad var det som gick fel? Det drog ju inte. Jag drog. Du ska svänga dit då. Jag drog och drog. Jäklar så här som...
Rasmus tänker bara, åh, kolla hur stark är. Det handlar inte om det, det handlar om slängteknik. Jag kör höger och du kör vänster. Kom ihåg det så att jag inte har fel. Ja, bra. Aj, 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 aj. Aj. Hej. Tjena. Ja, tjena. Aj, aj. Asmö. Ja, vi fick det. Aj, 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 aj. Aj. Varför får du fortare? Det är ner på packen. Det här är skitbra. Varför får du fortare här? Jag vet inte, jag vet inte. Vad får du gott? Hittar en schysst väg här. En genväg. Nu ska du få se på grej. Den här bilen är inte gjord för fyrhjulsdrift i skogen, men om man skriver så kanske det går bättre. Kör. Nu kör vi. Är du redo, Carl? Alltså vi åkte på en sten. Växelspaken funkar inte längre, men som tur var är det en växel i. Jag vet inte vilken. Yeah. Men det verkar vara en bra växel. Vi kör ju på fälgen, du har ingen grepp. Vi har inte tid för att växla. Det är ingen fälg. Det är ingen däck. Det är ingen däck. Det är därför lite hård dämpning. Det kan vara det. Tror du det är något fel på bilen? Vad tror du kan vara, Olle? Så vi kan se. Ja, som jag trodde. Det är rök i motorn. Gamla klassiska. Nu har vi lärt oss vad som händer om man åker utan kylarvätska. Okej, du säger till när det startar.